Många sporter hör ihop med en viss musikstil. Skateboard med skatepunk, basket med hiphop. Detta gäller också pingis, som är intimt förknippat med rap metal. Rack! Boll! Nät! Ballongplock! Vi har ju de tre elementen, och det är ju rap, och det är metal, och det är pingis. Jag tror, hur många tusen pingisbollar hade vi på den första turnén där? Jag tror 50 000. Runt en 50 000 då, som vi då proppade munnen full och blåste ut på publiken. Och det var många som hamnade på golvet, så de sprang runt och sa, det är rund pingis, det är precis så det ska vara. Runt, runt, runt! Jag vet faktiskt att Jo Wallner hade med sig några exemplar av alla våra skivor när han var i Kina och faktiskt gjorde cross-promotion. God damn, my man, you see, I can't understand why you wanna play pingis with your brother, man. Talking table tennis when it's really called pingis, don't bring yourself down. It's called pingis. It's the real pingis. Ping pong is pingis. Ping pong is pingis. Pingis! Folk var inte beredda på denna anstormning av pingisälskare på det taget. Så vi blev misstolkade för badmintonspelare, tennisspelare. Vi försökte ju säga för mycket rätt och slett. Ja, jag tror det. De har vi aldrig vunnit mot, kan jag säga. Det var ju hans hår som kom i vägen ibland, och där även pingisbollarna försvann. Han hade de här berömda dreadlocksen som fladdrar väldigt friskt där i vinden. Jag tror vi tappade en 8-10 bollar. Se till exempel det här bandet Slipknot. Mm. De har ju sina pingiskostymer och den här ilskna pingismasker och sånt. För att det är mest för att få uppmärksamhet. Ja, det är lite för genomtänkt. Alltså, de här maskerna, de får ju så begränsat seende. Så att de suger faktiskt riktigt hårt på rundpingis. Det nya, det här religiösa pingisbandet, Pingis or Death, P.O.D. De har ju en väldigt bra video, fast det är ju singelspelare. Play pingis or die, motherfucker. Ping pong is pingis. Ja, visst är det härligt med racketsport. It's the real pingis. Ping pong is pingis. Ping pong is pingis. Pingis. Hej, jag heter Jörgen Persson. Jag tittar alltid på Anders och Måns. Vill du ha sig rart, Jörgen? Ja, tack. Tack så mycket. Det var så lite.